Klart. Ett. Två. Kör. Då har vi igång här i lopp 7, Anders Zachrissons lopp. Nicolette fram i ledningen, följs sen av Skottjar. Sen har vi klungan som utvändigt är Ängadalas Elita och Slättla Mindy. Följs sen av Mytos Malitza. Avslutar gör Jules Jopperoja Loistergom. Där fram i ledningen Nicolette jobbar på där framme. Försöker behålla avståndet till Ängdalas Elita som är uppe och känner på Skottja. Följ sen invändigt utav Essina. Men i ledningen fortfarande Nicolette. Nicolette där framme. Jobbar på. Och försöker hålla fältet bakom sig. Det är Ängdalas Elita som är uppe på andra platsen. Invändigt Skottjar. Följs sen av Essina som i sin tur har Slättla Mindy i rygg. Då är det galopp för Essina. Sista rundan börjar med Nicolette i ledningen. Nicolette har några längder till godo på Ängdalas Elita. Som nu lämnar Skottjar följs sen av Benny och Slättla Mindy. Sen är det Essina och Mytos. Längre ner har vi Roja, Loistagorm och Kronels Gloria som har tagit upp jakten. Följs sen av 13 Mycella. Ut på bortre långsidan så är det Nicolette som får hård press av Ängdalas Elita som jobbar på där framme. Ängdalas Elita försöker överta här 600 meter från mål. Gör så också Ängdalas Elita följs av Nicolette. Längre ner kommer klungan som leds av 4 Benny. Som utvändigt kommer 7 Mytos som närmar sig också. Längre ner jobbar de, försöker komma ifatt men det biter inte så bra. Utan det är Ängdalas Elita i ledningen följd av Skottjar. Nej, Nicolette är det ju. Följ sen av 7 Mytos som är uppe där på tredje platsen. Men det är fortfarande i ledningen Ängdalas Elita jagad av Nicolette som försöker komma i fatt igen. Ängdalas Elita försöker och har läget lite under kontroll. Galopp längre ner på Mytos. Men det är fortfarande i ledningen. Ängdalas Elita, nu kommer ju Nicolette till förnyad attack mitt i banan. Det är fortfarande Ängdalas Elita, längden till godo. Hon tittar sig utåt mål och konstaterar att Nicolette försöker men det biter inte så bra utan jag lägger protokoll till. Och här är Anders Zachrissons lopp, seger till 6 Ängdalas Elita, Mollyboy. Diskvalificerad nummer 13, Miss